Och välkomna tillbaka till ett avsnitt av UFOcraft. Nu har varit ute på äventyr lite här och hittat en liten by. Det verkar inte som att det finns vanliga bybor i byarna längre. Bara såna här fulubyar, om man säger. Vi ska titta lite här inne i kisterna om vi hittar något kul. Titta, weapon! Nu får de weapon case! Oh, shit! Vad bra! Mat kan ju vara bra att ha med sig på resan. Om min mat tar slut nu, vilket jag inte hoppas att den gör, men sen har jag min iron pickaxe, så jag behöver inte ta det där. Vi kan hålla det där så länge. Så, jag har gjort två saker innan jag stack ut på äventyr. Den där ska vi öppna alldeles strax. Det är slime boots, vilket gör att om jag hoppar från en hög höjd så studsar jag. Och då går det asfort när man ska studsa fram. Sen har jag också en slime sling som jag inte riktigt förstod i början vad man skulle göra med den. För att man kan ladda upp den som en båge, men det händer ingenting om man skjuter den rakt upp så här. Men skjuter man den mot marken, då bara bang, kan man flyga upp så här. Och jag märkte att om man skjuter den lite nu ska vi se. Fan, studsar jag åt helvete. Om man skjuter den lite snett så här, så bara fjoink, så kan man flyga iväg till andra öar och så, om man vill det. Så det är så jag har tagit mig vidare här, förutom att det varit ett litet stort hav som jag höll på med. Men det där är ascoolt i alla fall. Väldigt, väldigt nödvändig grej. Så vi ska titta här om vi hittar något roligt i den här byn. Vilket jag får se. Vi har ju en weapon case, loot mother trucker. Men annars så... Jag vet inte om det finns så mycket mer andra vanliga kister i de här byarna. Det är några som frågar vart mina bybor tog vägen som jag hade i mitt hus. Jag slog ihjäl dem, de hackade väldigt mycket. De gjorde så att det ryckte väldigt, väldigt mycket i alla fall i min värld. Steel mechanical, koppar är ju... Och aluminium, vi tar hela skiten. Det blir bra. Treated stick behöver jag inte. Men här är mer koppar, det kan vi ha. Det är bra det. Och det kan vara bra att ha en till hammare också ifall att... Den tar vi, silver nugget. Engineer's blueprint, det här är ju bra skit. Det är cartridge till, common projectiles, precis, till pistolerna i immersive engineering. Så vi tar oss upp här då, det är jättebra golv ni har här verkligen. Jo, men de här figurerna som jag just, som jag hade hos mig, de gjorde så att det började rycka väldigt, väldigt mycket runt där jag bodde, så jag slog ihjäl dem helt enkelt. Det kanske låter brutalt, men så är det. Har jag varit här inne? Det har jag säkert, ja. Det har jag. Och här var ett litet hus. Men här var det kista, va? Nej, det var ett bord. Tråkig by. Rötbetor och dungeon tempel. Vi kan ta en titt i det. Jag skulle vilja fixa lite mer diamanter, men det har varit svårt att hitta det, tycker jag, i det här packet. Men nu känner jag mig lite mer bekväm när jag har mina shurikens. Ska vi se här om vi kan hitta ner. Jag har ju en stack facklor, det får fan räcka. Inget byggmaterial dock, så det är tråkigt. Men vill jag ta mig hem sen så tar jag bara min recall stone. Så det är jättesmidigt. Ta sig in här först tycker jag. Kika läget. Här var någon krypta någon slag, tror jag. Här är det zombies. Aj, jävlar, det kom åt sidan också. Han hade ju pickaxe den jäveln. Men hur mycket stryk tål ni egentligen? Mitt svärd är ju fan sämst. Jag måste ge en cleaver istället. Men hur många... Nu kom du en till här. Om den spånar här borta, tar jag sönder den. Shit. Där den spånar här inne i den här, kan jag tänka mig. Ja, precis. Vi gör sådär, vi tar bort den. Så ska vi öppna den där kistan också, se ifall den har skoj där i. Plus att jag måste äta nu, märker jag. Nice, okej. Ska vi se här. Då har vi protection, vi har unbreaking. Unbreaking är trevligt. Annars inte så mycket kul.
Om man ska välja. Jo, jag hittade en sån här blå block också. Chance Cube. Med en ocelot och ben fick jag med. Så, nej, det visste jag. Jag har ju Tinkers sådana, ja. Guldläder kan vara trevligt att ha. Den lägger vi av. Fan, vi tar upp den här jäken. Vi kör. Jag måste bara äta lite. Nu ska vi se vad vi får. Crystal Wing. Den är rare. Attack damage 13. Den här är ju attack 5. Är den så dålig? Vi ska testa den här. Jäkla vad coolt. Okej. Jag gillar de här. Weapon case. Det är roligt. Rare loot. Vilka dåliga grejer. Skiva och grejer. Nej. Jag vill inte. Jag vill inte ha dig. Du är så dålig. Uncommon loot. Ender pearl är skitbra. Melon seeds har jag hemma tror jag. Och oak sapling vill jag inte ha. Så. Okej. Vi drar vidare i den här lilla dungeonen. Den här ska vi tända upp. Oh shit. Men är jag så dålig på att träffa? Ska se hur bra det här svärdet är då. Det var ganska bra. Alltså jag har ju en jävla slowness eller någonting på mig. Ja, det hade jag. Ohoho! Hej på er! Välkomna till min kanal här på YouTube. Fan, ett schysst svärd ändå. Pain of Anthropods. Mother Trucker. Typ så. Eller grav med brödet också. Jag behöver inga jävla bröd. Inga äpplen heller har jag hemma. Fan, jag har ju 10. När maten tar slut. Nej, jag tar bröd. Okej. Okay. Poison och... Fan, är det här? Laudanum. Det måste jag... A medical tincture. Den ska jag titta på sen när jag kommer hem. Får googla lite på den. Har vi en till sån och sen guld, vilket... Jag har lite brist på hemma. Cooked fish, paper... Nej. All right. Ska vi öppna den här bara? Nej. Det vill vi inte ha. Vad är det här för något? Nej, det var ingenting. Okej. Okay. I see. Hoppas jag kan dölja sig något coolt i den här dungionen. Tjena! Här var en party! Jäklar vilket party det var! Det här svärdet var ju svinbra! Och där var det nedgång så också. Nu ska vi ta sönder de här. Sås, tänder vi upp lite runt här. Vart är det här? Spindeln nedanför kanske. Nej. Guld kan vi ta. Läder kan vi ta. Det är mest bara en massa skit. På första våningen. Har jag lärt mig. Sen kommer det grejer. Sen kommer det riktigt bra grejer. Men nu börjar jag få slut på plats i inventoriet, jävlar! Jag vill inte lägga av mig så mycket skit heller. Så jag kan lägga av mig typ spaden. Ska vi öppna den här? Epic loot bag! Fan vad epic! En redstone! Den slänger vi ut. Come on loot bag! Äpple och rail. Nej. Det var verkligen dåligt. Ska vi gå ner? Titta här då. Nu tar vi steget ner här. Ta ett till steg i dungionen för mänskligheten. Vi ska ta den här där det inte var lika mycket monster. Shit, här var en till trappa. Okej. Power och projectile protection. Den kan vi ta, det är nice. Ta lite bröd också.
Här var en till krypta. Måste fan skaffa bättre armor. Nu börjar jag bli pro på de här dungionerna. Så. Oh, studs. Slänga lite skit här kanske. Legendary! Oh, en diamant. Det har nog vi vill ha. Jag kan fan ta nya braxer också faktiskt. Slänga ut mina gamla och ta de här istället. Det är lika bra. Men fan vad mycket skit jag fick på mig. Nej, vi slänger ut den där nu. Så. Ja, jag fick en common också. Hjälm. Ja, men då kan vi byta ut hjälm också. Men allt är bra. Sadel tror jag. Fan, nu får jag ju slut på plats här ju. Är det så att jag måste åka tillbaka redan nu? Jag vill inte det. Jag vill se vad framtiden har här i sitt jag vet inte vad man säger. Jag kommer inte ihåg vad man säger ord. Jag har unbreaking i alla fall och projectile protection. Men ska vi säga, jag ska ta och kolla vad det här är för någonting. Innan jag slänger ut den eller använder den, så ska jag kolla upp vad det är för jävla dryck. Så jag är strax tillbaka. Jag har inte riktigt tänkt med vad det är, men jag tror inte det är någonting viktigt i alla fall. Det verkar vara någon sorts absint av någon slag. Någon så här typ, inte morfin, men ja, nästan. Så det skiter jag faktiskt i fullständigt. Jag är riktigt nöjd över det här svärdet. Skitbra första fynd. I en sån här loot weapon case bag deluxe. Oh shit, hej på dig! Tänkte jag så här, att jag skjuter er! Jag tänkte ju åka typ och hämta mossa. Oh! Men jag har inte haft sån riktig tur än att jag hittat någon sån ställe där det finns mossa. För jag vill lägga mossa på den här och se ifall den reparerar sig själv och lägger in. Oh! Sån här var ju bättre jag hade. Featherfalling har jag redan. Sharpness vill jag inte ha. Eller jag vill ju ha det, men jag skiter ju att ta med det. Moonshine, ja precis, det var ju sprit också. Ta med oss lite ben i alla fall. Men inte mera skit. Inte mera skit. Epic loot bag. Fy fan vad bra weapon case. Jävla bra. Bucket är ju faktiskt, det kan vara en brist på det hemma. Så vi tar och öppnar en till sån här nu. Jag ska lämna plats så den läggs på sidan. Nightblade. Ja, ifall den här tar slut så verkar den här bra. Coolt. Så där då. Jag har lite plats över i mitt inventory. Så jag har faktiskt chans att få lite mer loot i den här fina dungeonen. Ska vi gå ner en våning till? Vi ser vart det är minst mobs. Här. Det kommer att komma mycket mobs, det känner jag på mig. När man kommer ner till de här våningarna, då börjar det bli riktigt klurigt här. Den där ska vi ta sönder. Kom igen! Slå med hammaren, det var ganska bra också. Right. Jag ska bara försäkra mig om att det inte kommer något skit här, som det gör nu. Jag skulle vilja haft lite byggblock sådär, ja, och sätta av här. Så kan vi faktiskt göra så här att vi slår ihjäl hela den här bunten här, vet du. Shit, vad många. Det här som är så bra med svärdet, att man kan slå flera på samma gång. Nu dör ni allihopa, så får jag loot bags, det är jättebra. Och nu man kan få weapon case av de här också. Sådär. Kommer en hel bunt till, alltså jag måste komma in och stänga av den där spånen. Hej creepen.
Den här ska vi stänga av. Oj, jag vill inte ha... Fan, jag vill inte ha era jävla sköldar. Jag vill ha... Är det slut på gamla tider? Fan, är det slut på... Eller jag har slängt ut dem säkert. Mina facklor. De är inte bra. Fan, vad zombies! Måste äta här också. Alltså det kommer hur många som helst! Jag kommer inte komma in till den här spånen. Jag måste stänga av här till höger. Plus att jag måste äta deluxe nu alltså. Så, vi stänger av här. Och jag har ingenting att tända upp med här. Och där spånade grejer, okej. Nej, vi kör, vi stänger av. Stänger av här också. Nu är det någon som andas väldigt tungt här inne. Det är någon sån här ful zombie. Oj, där ska jag ha. Epic loot bag, guld, tack så mycket. Yxa, boots. Hjälm. Ja, jag öppnar den här också. Nej, det var bara skit. Och det var fortune i och för sig jävligt bra. Det är nice. Annars ska vi slänga ut den. Gunpowder vill jag behålla. Rotten flesh kan jag ju mat av. Nej, vi gör så här. Jag sticker hem. Jag tror nästan jag gör det. Kan plocka med mig... Vi kan öppna en till sån här. Vart tog den vägen? Där. Skiva. Weapon case! Baubles ring! Åh, coolt! Vad ska jag slänga ut då? Så gör vi. Bubbles ring. Okej, vi drar hem i alla fall. Slängde ut min... Nej, där var den. Recall. Skepp! Så! Åh, oh, shit, vad skönt att vara hemma. Nice! Var det ett riktigt äventyr? Oh, sådär. Nu ska vi bara slänga av oss lite skit här. Alla ingots in där. En blueprint där. Böckerna där. Bucket. Diamant. Där. Och sen... Så, Engineer's Hammer får vi slänga in där också då. Ska vi öppna den här, får vi se vad vi får för någonting. Baubles rings. Nej, jag har inte lagt in Baubles rings. Och jag har ju inga ringar och skit, nej. Men ifall jag hade haft det så skulle jag nog fått något cool ring där. Något cool ring. Någon cool ring. Åh, oh, härligt att vara hemma. Åh, oh, här ligger ju jorden. Hur går det för den här då? Cold coke. Massa cold coke här nu. Bra skit. Ska jag komma igång med den snart. Immersive engineering. Jag håller på och genererar el här, men jag kan ju inte dra ut det till någonting. Något annat som jag skulle vilja göra, det är att komma upp till den där slimeön och bara hämta lite lila slime. För att i, nu ska vi se, Tinkers, så fanns det de här, expander. Och jag tror att man använder dem till pickaxe för att kunna expandera horisontalt och vertikalt hur mycket man kan gräva. Jag tror det så det funkar i alla fall. Och till det behövde jag ju såna här lila, för det funkar bara med lila. Lilla slimisar. Så dit upp vill jag ju. Men frågan är hur jag ska göra för att kunna komma upp dit. Om jag ska göra så enkelt som att jag tar gravel som jag enkelt kan ta sönder sen. Och frågan är om jag nej, jag har väl ingen så jag kan bygga en till recall stone. Tänkte om jag skulle göra en recall stone där uppe så jag kan teleportera upp det. Jag har en ender pearl. Man behöver fyra. Fan också. Det kan inte bli natt så jag kan dela lite endermangs. Hur högt upp kan det vara? Det lär inte vara så här superduper mega skithögt. Man vet aldrig. Och det här med mossa vore ju trevligt att hitta också. Typ om man hade en dungeon man kunde gå in i. Men vi kör här, det blir jättebra. Nu ska vi komma upp på slimen. Ska vi hämta hem lila slimis. Jag börjar tänka på vad jag gjorde av torchen. Om jag slängde ut dem någonstans. Eller ifall de tog slut. Men ni behöver inte skriva det i kommentarsfältet. För jag kommer ju se på video sen vad som hände med dem. Så att liksom. Det är inget mystery efter att jag spelade in där. Bara precis nu. Och det är inte live så det hjälper inte att ni skriver vart det tog vägen. Så nu är vi uppe här. All right. Här har vi det jag vill åt. Dömande får man hoppa ner här. Nej.
Det var bra att jag testade den först. Nej, den kunde man inte gräva flera. Ja, just det, du ska spaden kanske. Lila slime, det är jättefint med lila slime. Man kan använda det till diverse grejer. Som att bygga vertical uppgradering. Till exempel. Till exempel. Ja, men det blir så bra så. Jag känner mig ganska nöjd över mitt raid-äventyr. Må jag säga. Även om jag inte hittade så extremt coola grejer så fick jag i alla fall ett nytt kodsvärd. Här har vi ju lite vines. Och om det här funkar till... Fast då måste jag ha... Fan också, då måste jag ha sån här... skärgrej. Cheers måste jag ha. Titta här hur det ser ut. Titta vad fint. Inget tak har jag heller. Men det är mitt hem. Om vi hoppar ner här nu, studsar jag då. Oh shit! Oh yeah! Jag skulle ju kunna göra en stege upp. Men kan jag sluta studsa eller? Jag måste hoppa ner i vatten. Så. Om jag håller i en skift så får jag ont när jag gör det. Men jag tänkte om jag... Fan också vad dåligt det blev. Gravel. Om vi kan stege upp där så kan jag ju... klättra upp när jag vill då. Så det är kanske det som är mitt mål. Men jag får tacka så mycket för att ni har varit och tittat på det här. Det har varit en underbar publik. Tack så mycket för att ni kom och kollade på mig. Ni får gärna återkomma senare i veckan. Kanske kommer mer Rufocraft, kanske något annat. Vi får se. Ska vi se hur mycket jag får av det här egentligen. Men vill ni veta vad jag har på lager i veckan så finns det ett schema i videobeskrivningen till mina videos. Så det är bara att gå in där och kika läget. Så, vi hörs imorgon. Hej då!